na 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 singing na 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 na. Det var med Sokrates. Jag har snott från reklambranschen, eller alltid har snott här förutom lite grejer längre fram. Men Sokrates sa ju tydligen för länge sedan att han aldrig upphör förvånas över mängden onödiga produkter som finns på marknaden. Och det var ju rätt länge sedan, och det är väl inte minskat nu kan man väl inte säga. Utan det finns ju snarare ännu mer produkter. Ett utbudsöverflöd skulle man kunna säga. Och då är det som så att hur människor agerar när det blir svårt urval. Visst använder man sökmotorer för att hitta, men det är så att man förlitar sig mer och mer på sina vänner, familj och sådana saker. Och på folk som faktiskt har gemensamma intressen som en själv, för då blir det ju högre trovärdighet på de rekommendationerna och sånt som man får. Förtroendet var ju länge en väldigt jobbig punkt för att få igång transaktioner och e-handel på nätet. Men nu är det som så att förtroendet är inte ett jätteproblem längre, och därför ser vi en väldigt stor ökning. Vissa sektorer ökar snabbare än andra. Mode ökar med 50% per år nu, släppte Forrester en rapport nyligen som sa. Men generellt sett så kommer e-handeln öka, tror Forrester, mer än 10% per år ända fram till 2015. De har i och för sig fel ibland, men vi ser ju tendenser. Det var ju statistiskt säkerställt här, sa Erik alldeles nyss. Och det tror jag hela branschen upplever, att det går väldigt, väldigt bra. Ja, ni har läst det själva, men det är fantastiskt roligt. Mae West. Rest in peace. Jag snodde den här bilden av Albert, fast jag fick tillåtelse. Och jag lade till ett N där, för förut kallar man ju den här gamla marknadsföringsregeln för att sälja någonting överhuvudtaget för AIDAS. Attention, interest, desire, action och satisfaction, som vi också pratar mycket, att ta hand om kunderna efter köp och så här. Men jag lägger till N-et som skulle kunna stå i Alberts bild för network också då. Att köp, hur man fattar köpbeslut, det har alltid skett så här tror jag, men det blir mer synligt nu på nätet där man faktiskt kan följa och se vad som händer. Så det är väldigt spännande och skoj. Så jag behöver inte återupprepa vad du har sagt, Albert, men för att friska upp ett minne lite bara. Lite för mycket killar i branschen, så vi letade upp ett exempel med lite tjejer också. Och jag ska göra Sami Ekdahl här inne glad. Är du här, Sami? Ja, kul. Det här är Modegallerian som Sami som sitter här nere och driver, en entreprenör som är jätteduktig. Han har samlat alltså jättemånga affärer och modebutiker som vill marknadsföra sina produkter på ett och samma ställe, som en hel galleria då, för att underlätta när man ska göra ett köp. Så kan man gå in och botanisera runt här och så köpa. Man gör inte själva hela köptransaktionen här ännu då, men man djuplänkas in i respektive butik och så avslutar man köpet där, och så har de säkert någon finurlig affärsmodell där de får kickback för alla köp som de genererar eller liknande. Det är det så, va? Ja, kul. De ingår nu med Allerskoncernen som tror väldigt mycket på det här, och de ser ju hur att de vill kunna tjäna pengar på sina tidningar, sin trafik och framförallt sina bloggar då. Här är ett nytt fenomen som vi kan visa. Shopee ligger där. Det gör också att det dyker faktiskt upp möjligheten att köpa direkt på plats. Nu vi återkommer till det strax. Lite internetstatistik, bloggar, sätta siffror på din kunskap här, Isabella. Härligt. Jag behöver inte läsa upp vad som står där. Istället kan jag säga att det är faktiskt så att du inte ensam har bloggat. 60% av kvinnor i Sverige i åldern 15-26 bloggar regelbundet. Och jag tror det är 90% av målgruppen kvinnor 12-15 år bloggar också regelbundet då. Så det verkar öka. Det är kul med lite konkurrens. Ja. Till och med så unga i alla fall än så länge. Sock Designers har vi här inne också. Ja, hej. Jag har på mig dina strumpor där. Det här är Sock Designer som säljer jättesnygga strumpor då. Rätt dyra i och för sig, men det får det vara värt. Och de kan man köpa som en traditionell fin e-handelsbutik här. Men det som är finurligt som Sock Designers och över 300 andra kunder, eller omsätt till 3% av hela Sveriges e-handelsföretag, säljer numera via Shopee produkterna direkt inne på Facebook. Och det är alltså inte bara en annons, utan här genomför du hela transaktionen genom att skriva in ditt personnummer. I det här fallet tror jag det är Svea Ekonomi. Och så gör du bara trycker på köp, pang, så genomför köpet. Som det kunde lika gärna varit i shoppen då. Därefter så kommer det upp en möjlighet att få en delarabatt. Om du delar med dig av det här köpet på din statusrad på Facebook, så får du en viss procentsats i rabatt då. Om du vill, det är frivilligt för företaget att ge den rabatten, det måste man ju inte göra. Det är ju en marknadsplats Facebook. Det som är bra med Facebook är för företaget synvinkel att det inte kostar några pengar givetvis. För Sock Designers kan ju publicera hur mycket kampanjer som helst här utan att kosta en krona. För man använder sig av den nya internetvalutan CPO. Jag kommer tillbaka till det strax.
Det kunde lika gärna vara en banner givetvis på GP där man köper en av Kicks parfymer direkt här och genom att bara ange sitt personnummer. Så här är inte det traditionella länktänket, utan här genomför man hela köpet direkt i reklambannern då. Här ser du flödet, jag fyller in mitt personnummer och sen trycker jag ett steg här då. Hämtas automatiskt min folkbokföringsadress och sen bekräftar jag köp, så är det. Tack för köpet kommer upp här i bannern då. Internets nya valuta. Det är ju cost per order. Den är inte ny, men den kommer ta ny fart tror vi. Och det innebär ju också att man med lägre risk, det här är ju jättebra för företagen. Så kan man ju sälja grejer och bara betala per prestation då. Det är ju fantastiskt. En annan problem som på internet är ju att alla de här duktiga bloggarna får ingen lön för sin möda. De vet ju att de kan sälja väldigt mycket produkter genom sina rekommendationer, sina omskrivningar och beskrivningar hur bra de är. Men de får ingen belöning och det är ett stort problem givetvis. Man kan tjäna lite pengar idag på reklam och sådana saker. Men här skulle jag också då kunna symbolisera cash per order. Ja, det skulle jag inte ha någonting emot alls. Eller hur? Så vi ska prata nämligen om en stor sajt som heter Bloggshoppen nu, jag och Isabella. Och man kan säga att den blir long tail of social shopping. Ska inte förklara den för den fattar ni ändå. Men det som är intressant här är, i vanliga fall brukar jag prata om mellanhandel och det är det ofta e-handel mellan företag. Men mellanhandel kan ju vara e-handel mellan en organisation och vilken intressent som helst. Och bloggshoppen skulle då motsvara e-handel mellan säljaren till bloggaren till slutkund. Så då blir ju faktiskt webbshoppen en mellanhand. Det är lite intressant. Så man hittar ett helt nytt distributionsnät här på marknaden. Inte bara Mae West som kan, det är ett citat från Josefina Fröberg. Det är kul att shoppa. Jag håller med citatet. Här är bloggshoppen, en stor sajt. Det som är intressant är att det finns ju mängder med bloggar och de är ju egna hemsidor kan man säga där bloggarna skriver om sina intressen och delar med sig om allting, allt möjligt med sina vänner. Här är då ett sätt där man samlar alla bloggarna på ett och samma ställe. Och så funkar det som en webbshop, fast det är bloggarna som skapar mikrobutiker och bara saler för saker som de står för och tycker om. Du kan berätta lite. Ja, det vet ju jag ganska mycket om, får man väl säga. Jag har bloggat i 6 år, så att jag har ganska stor koll på det här. Och här ser vi min alldeles egen bloggshop. Ja, vad ska man säga? Bloggar har ju en väldigt stor makt när det gäller till konsumenterna. Att ifall jag bloggar om någonting så kan det säljas slut i den affären en vecka senare. Och det händer ofta, det händer många av mina vänner. Och när man använder den här bloggshoppen då, principen är att jag kan välja ut saker som jag tycker är bra eller fina, saker som jag kan stå för. Och tipsa om det här på min blogg och så kan man då köpa de här plaggen i min shop. Och då får jag pengar som går raka vägen in på mitt kort. Och principen med det är ju alltså att jag kan vara ute på en shoppingrunda, kanske inte ha så mycket pengar på banken, men så rullar det in pengar på mitt konto hela tiden under tiden jag shoppar, så jag kan shoppa mer. Det är ju helt fantastiskt. En evighetsmaskin. Ja, en evighetsmaskin. Eller så kanske jag står på krogen och ser en snygg kar och vill bjuda honom på en drink. Då kan jag göra det också. Tack för drinken igår. Ja, det var så lite så. Och det här är ju självklart ett helt fantastiskt koncept. Det gynnar ju inte bara mig som bloggare då såklart. Utan det gynnar ju företagen väldigt mycket också. Det här möjliggörs ju av nya aktörer. Vi pratade ju tidigare om olika aktörer på nätet. Och till exempel finns det ju aktörer som Moneybooker och Skrill då i det här fallet. Som har gjort samarbete med Mastercard och Visa. Och det som egentligen är jättenytt med det här är att man kan få in pengarna dygnet runt i realtid. En lördag 5 innan man ska in på Stureplan så kommer pengarna. Man behöver vänta till på måndag då. Så det här ökar upp hastigheten då. Och det jag tycker är kul med sånt här är att det kan ta otroligt skruv. Jag menar, Shopee förändrade marknaden på 2 månader, tar 3% av... En sån här sak är ju en internationell företeelse. Och jag tror att man förändrar ju sättet som man gör affärer på och då kan det gå väldigt fort. Så det är ju väldigt spännande. Och jag klagar inte på att jag får pengar hela tiden direkt. Här görs köpet också då på plats här och inte i webbshoppen. Här är ju Isabellas egen sida. De kan se hur mycket pengar de tjänar i realtid också om man vill surfa in. Så det här blir som en administratörssida då. Så allting är ju webbaserat givetvis. Så då kan man se hur mycket man har sålt på per marknad, hur mycket pengar man tjänar och allting. Så man blir som en egen liten företagare. Ja, precis. Och det är ju...
otroligt användbart i många situationer i livet. Jag menar, man väntar på lönen den 25:e. Behöver man ju faktiskt inte göra när man har det här. Nu tänker ni säkert, varför ska bloggaren gå in här och sälja grejerna? Det behöver inte vara så. Det här är bara platsen där man sätter upp kampanjen. Du fortsätter ju med din egen blogg. Det här är Kensas blogg då. Hon har varit inne i bloggshoppen, skapat upp en liten mikrobutik med de produkter hon gillar. Hon får kickback på alla produkter hon säljer i realtid. Men hon publicerar ut det var som helst på internet i sin ordinarie blogg. Den kommer hon givetvis inte lägga ner, självklart inte. Hon har ju jättemånga läsare och followers där. Kan man publicera som en banner, men ännu mer intressant är ju när man börjar prata, kanske länkar in i en text. Taggar upp ett ord när jag skriver om en Hugo Boss-tröja eller ett linne, så taggar jag upp det ordet. Och när jag för muspekaren över så dyker köpmöjligheten upp precis där på plats just då, och så bara köper grejen. Det kan vara att du taggar upp en bild, en halsduk. Du kör dagens outfit, då vill jag ju veta vad du har köpt den, eller kanske min fru då. Kan hon bara klicka på den så kommer de köpmöjligheten upp på just den då. Och det kan jag också tillägga som bloggar flitigt varje dag, att det är en fråga man ofta får, vart man har köpt, hur mycket det kostar och så vidare. Är det stort intresse kring mode på bloggar? Nej, inte alls. Ingen bloggar om mode. Jag lovar att ställa för svåra frågor. Nej, det skojar bara. Bloggkoppen finns inte. Men det hade varit bra om det fanns. Exakt. Mm. Men jag tycker vi är så glada i morse. Det var Christopher Kingdom som sa, kan du tänka det så kan du göra det. Och utan att säga om eller när det lanseras. Ni vet i alla fall att vi har tänkt det. Vi vet att bloggarna gillar det. Det finns kunder som Lagerhaus som vill starta imorgon. Min prognos är att det kommer inte dröja många månader innan det dyker upp. Kanske inte kommer se ut så här, kanske inte är rosa och sådär. Men det kommer dyka upp. Inte bara en bloggshop, det kommer dyka upp mängder med bloggshoppar ute på nätet. Det kommer verkligen, kanske inte på ett års sikt, men det kommer förändra sättet som vi gör affärer. Och då kommer jag vara först där och kniper min ena drinken till killen. Ja. Augmented distribution kallar vi det bara för att temat för dagen är augmented commerce då. Fast det här är ju distribution i marknadsföringsledet. Schenker pratar ju om distribution augmented i logistikledet då. Så man kan faktiskt revolutionera fler delar av processen åt olika håll, fram och tillbaka till värdekedjan och få lite akademiskt språk. Jag läste en rapport igår, den hette Will Facebook Ever Drive E-commerce? Det finns siffror från USA som säger att det inte är så fantastiskt med e-handel på Facebook just som man hade trott. Det konverterar inte lika mycket, men det fanns positiva synsätt här. Man hittade undantag där det slår stenhårt och fort och bra. Det funkar jättebra för kampanjer, erbjudanden, lockköp och såna här saker. Det funkar bra för starka varumärken och nyheter, och vissa nischer då säljer bättre än andra. Och Forrester tror att det kommer explodera just för små och mellanstora företag som kan hitta nya sätt att nå ut på marknaden när de inte har så stora marknadsbudgetar och sånt. Så vi får se vad som kommer hända, men det funkar för vissa men inte för alla. Na, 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 singing, na, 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 na.